superbra. Jag sa i min förra video, alltså i min första, att jag skulle göra en squishy-kollektion. Så jag tänkte visa mina squishies. Så vi kör igång. Den första squishien är den här. Det är en hamburgare. Och ja, en katthamburgare. Och den har lite defects. Där. Ja, det är typ där. Och lite liksom här. Så. Vid liksom ruten. Men den är jätteslow rising. Och den luktar jättegott. Den, alltså, många säger typ att squishies kan poka. Så jag testar poka den. Den ska bara slå upp. Men alltså den pokar liksom. Den är skön och bra. Så om jag ger till betyg så ger jag, alltså från 1 till 5 så ger jag den här faktiskt 5. För den är så bra. Just det, jag ska bara hämta en till squishy. Och ja, sen tar vi den nästa. Jag har liksom typ bara 2 squishies. En gav jag till Theo. Och sen den här som jag ska visa nu ska jag ge till min syssling. Som jag träffade igår fast jag glömde att ge den. Men jag kan börja med defects. Och den har liksom defects här. Hon vann den på en giveaway. Här. Och här. Som vi ser. Ja, men det luktar typ ingenting. Och den är inte jätteslow. Så jag ger den liksom, jag ger den 3. Den är jätteskön och mjuk typ. Alltså, verkligen soft. Om jag gillar den. Sen har jag den här sista. Det är så här typ en jordgubbstårta. Och den har defects där. Där. Och lite där. Så den får läsa av. Ska vi se om den inte har någon. Och den är inte så jätteslow. Man kan lägga den i kylskåpet. Men den är liksom skön. Ja. Ja. Så den här får 2,5. Ja. Så jag kan visa alla. Och ja, då är det den här. Alltså det är som en liten smiley, kan jag säga. Ja, den. Och den. Och vinnaren är... För den gav jag 5 och de andra gav jag lite lägre. Men det kommer en ny video imorgon. Så glöm inte att prenumerera och likea. Så ses vi i nästa video.